inte riktigt om jag ska kalla det här för en teorilektion eller tekniklektion eller en låtutlärning. Jag tänkte vi skulle titta lite grann på det här med terser. En ters, det är ett avstånd på tre toner. Så man tar första tonen i en skala och tredje ton. Första och tredje, det kallas, tar man dem samtidigt så kallas det för ters. Och vi ska använda G-dur-skalan. Och då blir det så här då att ett G, inte A men B. De två tonerna, G och B, det kallas för en ters. Tar man nästa ton i skalan A, inte B men C, så det är också en ters. Tar man skalans tredje ton, B, inte C men D, så det är också en ters. Och det här är alltså G och B. Det är alltså grundton och ters i ett G-dur-ackord. A och C är grundton och ters i ett A-moll-ackord. B och D är grundton och ters i ett B-moll-ackord. C och E är grundton och ters i ett C-dur-ackord. Och så vidare. Det här har jag på någon annan lektion som jag inte kommer ihåg vilket nummer eller något sånt där. Men jag har för mig att jag har gjort någon slags steganalys av en skala. Steganalys, det är när man tittar vad som händer liksom, om man tar första, tredje, femte och så tar man andra, fjärde och sjätte. Alltså man startar var som helst i skalan och så staplar man upp varannan ton i skalan. Då får man fram alla ackord. Och här om du kör terser så får du grundton och ters. Och vad är det då för nytta med det? Jo, det är så här va, att om melodin har den ena så funkar den andra i en eventuell andra stämma. De passar ihop. En ters ner brukar man. Om man har melodin här så ska man spela andra stämman en ters ner. Men det stämmer ju inte alltid. Men på vissa ställen där ska det vara den tonen. Och där ska det vara den tonen där. Och så får man komma på hur ska jag ta mig från den tonen till den tonen och från den tonen till den tonen. Men det blir lite överkurs nu. Men terser kan du öva så här då. G inte A men B. A inte B men C. B inte C men D. Och så vidare ända tills du kommer upp till lillfingret på E-strängen. Då går du baklänges. B, inte A men G. A, inte G men Fis. G, inte Fis men E. Och så vidare. Va? Där kan du alltså öva terser. Och den ena kan då vara meloditon och den andra kan vara en ton i en andra stämma. Sen kan du också öva så här då. Att, hur tänkte jag nu? Jo. Du tar alla. Nej, först ska du ju få lite fart på det här. Och då tar du ju först
ton. Sen tar du två. Och sen tar du fyra. Ja, nu var det ännu mer. Men du ökar svårighetsgraden så att du parar ihop de här tonerna i vänster handen. Vad kan vi göra mer? Jo, du kan bestämma att jobba med lösa strängar eller att det är förbjudet med lösa strängar. Du måste använda lillfingret. Då blir det en teknik. Sen kan du göra dubbelgrepp där det går. E och B, finns ingen. A och C finns ingen. B och D, där finns det. B och D kan du ta samtidigt. C och E kan du ta samtidigt. Alltså, om det går att ta två toner samtidigt, så gör det. Då har du en teknik. Teori, övning och så. Jag tror att det där räcker. Kan man göra mer? Ja, nej. Ja, man kan ju titta på kvinter. Det är alltså femte ton. Den kallas för kvint. 1, 2, 3, 4, 5. Och då har du alla tonerna i tre klangen. G, B, D, A, C, E. Så uppfinn bra övningar med grundton, ters och kvint. Det är de tonerna som är liksom tonerna man ska landa på vissa ställen om man ska spela en andra stämma. Och så får man lyssna på där bytte gitarristen ackord. Och då ska jag ta tersen i det ackordet, till exempel. Okej, dagens låt. Det blir en norsk låt. Från Norge. En brudmarsch. Och jag har lärt mig den här efter ett kassettband. Som jag inte vet vad jag har fått ifrån. När jag har det på ett kassettband och jag vet inte var det kassettbandet finns nu. Ligger i en kartong någonstans, troligen. Men det var Perssons som spelade och det var inspelat i en kyrka någonstans. Och det var en kantor som spelade orgel. Och det var väldigt pampigt. Det är en väldigt lätt låt. Men då kommer vi till det här att det finns ju ingenting som är så svårt. Som lätta låtar. Har man en orgel som brusar bredvid, då behöver man inte spela dubbelgrepp. Ja, det glömde jag. Det här är ju också de här övningarna med terser och kvinter. Det gör ju att du vet vilka som passar ihop som man kan ta dubbelgrepp på. Ja, vi sa, Ola sa ju det. Jag tror vi nämnde det. Men okej. Jag spelar den här låten. Den norska brudmarschen. En gång med bara meloditoner. Och andra varvet så tar jag mig friheten med lite drillar och så. Och tredje varvet så lägger jag på dubbelgrepp. Och då får vi se om min mikrofon tål det. Det vet jag inte. Den är lite känslig för dubbelgrepp har jag märkt. Thank you.
Thank you.
det är kul med lätta låtar och så försöker man göra dem svåra och så gör man dem lätta igen. Men, ja, det är din version som räknas, inte min. Hoppas att du har fått lite terser. Kvinter.